Fast vi skulle kunna träffa ett ex och börja prata och nej. Det skulle du. Nej, för att jag är gift och har barn. Nej, jag menar inte att du ska gå och bjuda ut henne. Nej, jag behöver inte prata med dem. Jag behöver inte göra någonting. Men om någon stoppar dig då? Och bara, hej Pontus, det var länge sedan. Ja, jag kan inte be dem att dra åt helvete. Ja, det hade jag gjort i alla fall. Nej, det hade du inte alls det gjort. Hade jag nej, visst det hade du inte alls gjort. Nej, det hade du inte. Och det är helt okej. Du hade inte behövt göra det. Men jag vill göra det, för jag känner inte behov av ens att berätta vad jag är i livet nu. Fast du behöver inte göra. Du behöver inte göra. Om han stannar dig och bara, tja, läget var bra. Jo då, det är bra. Kul att se dig, det är samma. Det är nej, samma. Och sen börjar de typ så här, vilja veta lite mer om ditt liv. Och ja, men vad gör du nuftin? Inte speciellt mycket. Jag behöver inte prata med det angår inte dig. Ja, det kan man kan ju säga det, men alltså, man måste ju, alltså, jag hade inte blivit arg på dig om du nej, inte gjorde det. Nej, men jag gör inte det för din skull. Exakt, du gör det för självisk anledning. Nu att vi avbryter varandra, kommentera inte ens. Nej, nu är det hetsig debatt här. Ja, så nu, shut the fuck up det som säger, ja, jag hatar när ni avbryter varandra. Gå härifrån, stäng av. Jag blir fett irriterad nu. Nej, vad ska jag. Hej allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är superbra med er. Med oss är det väldigt bra. Idag ska vi bara köra lite status här, tänkte vi. Ja. Idag är vi lite effektiva, så om vi har samma kläder på oss så... Har vi gjort två avsnitt, bara så ni vet. Ja. Det är så vi jobbar. Mm-hmm. Och det är också för att vi har inte barnvakt varje dag. Nej. Och inte förskolan nu på lovet så här. Så att vi passar på. Idag är det faktiskt status... statusavsnitt. Ja. Idag går vi igenom status här och byter batteri. Så där, nu har vi nytt batteri, vi får ursäkta. Men som sagt så blir det när man spelar in mycket samtidigt. Vad sitter du och skrattar åt nu som de har missat här nu? Nu får du berätta för resten av klassen här. Vad är det som är så himla kul? Men gud, jag har ju så här flashbacks från skolan. Ja, kom ihåg när man garvade i klassrummet och läraren sa typ så här, har du något kul att berätta så kan du berätta för alla i klassen här. Det där är jättedumt att säga. Alltså jag som lärare har aldrig gjort det där. Fuck men det är så standard lärargrej som bara typ så här, är det något som är kul så kan du väl berätta för hela klassen? Ja. Och speciellt en person som skrattar väldigt mycket och flinar väldigt mycket och sen att liksom bli, alltså så här... Få sådana kommentarer, typ såhär, nu ska du berätta för alla. Och så var det, tänk om något liksom såhär, jätteprivat liksom. Ja, så du, om du har varit min lärare och har gjort det, fuck you. Fuck you. Nu kör vi. Yep. Dagens första status. Hej, jag känner att jag behöver skriva av mig, vet inte hur jag ska tänka eller hantera situationen. Jag har två män i mitt liv, har relation till båda två, älskar båda två lika mycket. Jag har fått nu veta att jag är gravid, men jag vet ärligt talat inte vem pappan är eftersom... Jag ligger med båda lika mycket och många gånger har det hänt att jag har legat med båda samma dag. Jag är gift med ena sedan 3 år tillbaka. Han är supersnäll, han gör mig så lycklig. Men jag är samtidigt kär i min pojkvän som jag har träffat sedan 1 år tillbaka. Och nu vet jag inte vem pappan är. Vad ska jag göra? Hur ska jag göra? Jag vill inte förlora någon av dem båda. De är helt underbara, men jag lever i en lögn dagligen. Jag får alltid ljuga till min man att jag jobbar nätter för att jag ska kunna sova över, alltså hos pojkvännen. Och till min pojkvän har jag sagt att jag bor med familjen. Wow. Alltså den där är så jävla vidrig. Alltså den är jag så blir lite jävla så här, vidrig. Jag blir lite har du inte också några vad folk skrev under statusen? Nej, folk gick loss. Jag gick loss också för jag tänkte så här. Skrev du något? Nej. Jag skrev. Du gjorde det? Ja. Vad skrev du då? Men, typ? Ja, det var det lite så här att det var en tjej som försökte så här. Det var en tjej som... blev väldigt upprörd och skrev hur smutsig hon var. Mm. Att man gör inte så, att det inte är synd om dig, att bla bla bla. Precis, för hon försökte få sig själv att framstå som ett offer här. Ja. Och så var det en tjej som bara, ursäkta, men du måste faktiskt ta hänsyn till, alltså till tjejen. Hon kanske inte mår så bra. Så att döma henne så här är inte okej, typ. Och så skriver jag, ursäkta! Men det är inte faktiskt alltså, hennes mående man ska tänka på. Nej. Alltså förstår du hur den här hennes man, om han fick reda på att han blir bedragen, säger man va? På det sättet. Förstår du hur, alltså vilken... Hur han kommer må? Alltså jag kan aldrig, det här är grejen så här, för att
vi har pratat om det här förut. Och jag är den ju... enda som ska säga någonting hur dåligt den personen mår, det är han i sådana fall. Ja. Jag skiter i hur hon mår. Det är det, men jag pratar oftast om psykisk ohälsa och sådär. Ja. Och jag vet att jag råkar säga att jag förespråkar psykisk ohälsa. Och någon som sa att typ, jag tror inte det där du menar. Nej, jag menar inte att jag förespråkar psykisk hälsa, att, det, ska, att det är någonting bra. Men det är ett ämne som ligger mig väldigt varmt om hjärtat eftersom jag själv har mått dåligt. Men när jag slutar bry mig, det är om någon som mår dåligt skyller på sin psykisk ohälsa för att göra så att andra mår dåligt. Förstår du? Någon som skadar andra människor, både fysiskt eller psykiskt, då kan jag säga så att då skiter jag. Då är din psykiska ohälsa flyger ut genom fönstret för mig. Förstår du? Men för då är det så här, jag kan inte tycka synd om en människa som typ så här skadar andra människor, antingen som i det här fallet då, psykiskt eller fysiskt, whatever. Och sen säger typ så här, jag gjorde det för att jag mådde dåligt. I don't give a fuck. Jag tycker inte synd om dig för fem år. Jag tycker synd om dem som mår dåligt utan att ha skadat någon annan. Ja. Det är dem jag tycker, som i det här fallet då, hennes andra två killar och whatever. Ja. Om de inte vet om varandra så har inte de gjort varandra illa. Men pojkvännen illa, pojkvännen tror att hon bor hemma. Hon sa det. Hon bara, till min kille har jag sagt att jag bor hemma med familjen. Aha, jag tolkar det som att hon, alltså, nej, hon vet att hon bor med sin man och barn. Nej, för då hade hon sagt att jag bor med min man. Förstår du? Har hon ens barn? Eller första, ja, jag tror de har. Eller barn. Är det första gången hon är gravid? Det är frågan. Nej, jag tror de hade barn. För i alla fall, för jag tolkar det som att hon menar på att du bor hemma med familjen, alltså mamma och pappa. Jaha, nej, de har inte barn. Exakt, så hon, till pojkvännen har hon sagt att hon bor hemma hos sina föräldrar. Mm. Och till mannen säger hon att han jobbar nätter. Förstår du? Ja. I det här fallet... Så när hon inte är med pojkvännen så säger hon att hon bor hos mamma och pappa. Ja. Fast i det här fallet så tänker jag att göra bort. Ja, och skaffa aldrig ett förhållande igen. Nej, och gör slut med de här två och skaffa aldrig. Båda. Du ska inte vara ett förhållande någonsin igen. Ja. Alltså helt ärligt, det... Nej, jag vet inte. Men jag kan inte, förlåt, men jag kan inte förstå folk som faktiskt har känslor för två stycken. Nej. Alltså det finns ju så här, vad heter det här om man är typ så här 3-1 förhållande? Poly någonting. Ja, poly förhållande någonting sånt. Det finns ju, absolut. Men då är alla med på det. Men, jag kan fortfarande inte förstå att man... Ja, det behöver man ju inte göra. Nej, men det är därför jag kan inte sätta mig i hennes situation heller. För att jag vet inte hur det är oavsett. Att ha känslor. Inte ens när man var liten, du vet, och blev kär i så många. Ja. Man var aldrig kär i två samtidigt. Nej, typ. Men oavsett... hur många du är kär i. Så det, ingenting. Det finns ingenting i hela världshistorien i princip som rättfärdigar det hon gör. Eftersom att hon bara, ja, jag har varit med min man i 3 år och min pojkvän i 1 år. 1 år! Förstår du? Och hon pippar dem lika ofta. Regelbundet. Och ibland till och med samma dag. Ja. Förstår du? Alltså... Alltså det är så på sån sjuk nivå så att den här människan alltså så här, och att kunna gå ut, hon måste vara psykopat, vet du varför? För att hon kan gå ut på en status och skriva det här i tron om att det är hon som är offret och att nu ska folk komma in och hjälpa mig med bra tips och råd på vad jag ska göra. Det vart ju tvärtom, för alltså alla spårade ur och sa hur skamligt det här var och att man gör inte så. Att det här är liksom det hon får tillbaka eftersom att hon har gjort sån här grova grejer. Men som och jag kan säga så här, och till den som, grattis till den som inte är farsan, skulle jag vilja säga. No. Det kanske låter grovt, men helt ärligt alltså. Grattis till den som förhoppningsvis duckar den kulan och kan gå vidare och träffa en riktig tjej. Mm. Stackars den som kanske måste sitta fast med henne nu för att de ska ha barn tillsammans. Ja. Förstår du? Alltså den här personen, den här tjejen, hon ska inte ha ett förhållande med någon. Men jag tänker så här, men någon av de här männen, om hon behåller så kommer någon av de här männen vara tvungna att ha ett barn med henne. Ja, jag tänker lite så här, du har ju sagt till mig att du kör lite på det här, typ så här, det som inte du... Vad är det? Så här, det man inte vet skadas man inte av. Ja. Ja, men i det här fallet så här är det ju liksom... Han kommer inte skadas om det, om han inte får reda på det. Alltså en av dem. Ja, men hur ska hon ta reda på... Alltså... Det går ju att göra tester såklart. Alltså DNA sen tänker jag, sen tänker jag så här, det jag menar då på det sättet är ju, när det gäller just otrohet till exempel, så kan jag säga typ så här,
Frågan är om personen skadas mer av att få veta eller att inte veta att man har varit otrogen om man gör slut. Förstår du? Men när vi säger nu att man är otrogen, jag är otrogen mot dig. Mm. Och sen så gör jag slut Nej, med dig. Nej, men vi tar det här fallet istället. Ja, vi tar det här fallet. Okej, vi säger så här. Du är tjejen. Jag är tjejen. Först och främst, var otrogen i ett år, det är inte ett misstag. Nej. Det är en aktiv handling som man har valt att göra i ett helt jävla år. Mm. Så det redan där går det ut, alltså utför. Alltså så här, då fungerar inte det argumentet som jag brukar ha. Skulle hon däremot vara gift med sin man, ha inga barn, och sen så är hon otrogen en gång. Dagen efter hon är otrogen så gör hon slut med sin man. För sin man också, då är det också ytterligare ett steg till som gör det svårare. Vi säger att hon bara hade haft två pojkvänner då, inte var gift. Mm. Hon har två pojkvänner. Eller hon har en pojkvän, och sen, nej, inte två pojkvän, hon har en pojkvän. Och sen är hon otrogen mot sin pojkvän. En natt, drunken mistake, whatever. Dagen efter så kommer hon hem. Och sen så gör hon slut med sin man. Eller sin kille. Han kanske undrar varför. Vi säger att hon hittar på vad som helst och säger typ så här, men det är inte du, det är jag, whatever. Säg vilken ursäkt du vill. Eller bara typ så här, jag, även om hon är kär, ljug och säger att jag har inte de känslorna längre. Förstår du? Eller någonting. Ja. Vad det nu än kan vara. Gör slut. Eller du väljer mig själv. Men om man gör slut. Och man går vidare. Han går vidare, han träffar någon annan och lever sitt liv. Eller hon går vidare. Hon kanske mår skitdåligt för att hon gjorde slut fast hon egentligen är kär. Ja, precis. Så hon kanske mår skitdåligt. Men återigen, det är on you. Det är, alltså, du är den enda som ska må dåligt. Förstår du? Ja. Han kanske går vidare, träffar en skitbra tjej, får ett skitbra liv och allting. Och har ingen aning om att hon gjorde slut för att hon var otrogen. Förstår du? Mm-hmm. Så i det fallet menar jag på typ så här, det han inte vet kan inte skada honom. Däremot han har sagt så här, jag vill göra slut. Varför? För att jag var otrogen mot dig. Därför vill jag göra slut. För att jag har inte varit trogen. Och man ska vara trogen i ett förhållande. Och det har inte jag varit, så därför vill jag göra slut. Då kommer han först bli dumpad. Och så kommer man få höra att han har varit med någon annan istället för honom. Förstår du vad jag menar? Och så kanske han känner så här, men vänta, ska inte det vara mitt beslut? Jag kanske vill vara med dig ändå. Jag kan förlåta dig, förstår du? Mm. Och så sätter hon honom i en situation där han kanske måste förlåta för att han är kär. Hon ger honom en valmöjlighet fast och så vidare. Fast det är ju rätt ju. Det är ju rättvist. Ja, men det är det jag menar när jag säger det. Mitt enda argument när typ så där han inte vet, lider han inte av. Ja. Det är bara i den situationen. Fast hon skulle kunna köra på den. Eftersom att det är ju liksom så. Alltså du i dina öron så låter det där jättebra. Alltså så här att. Ja, men grejen, i slutet av dem är det ju faktiskt så. Alltså så här, jag rättfärdigar inte på något sätt, utan det jag säger att i det här fallet, till exempel, men nu är det som du säger, de ord jag säger stämmer ju ändå. För att han, hennes man, lider ju inte av det här som har hänt. Nej. Än. Nej. Så fort han får reda på det, då kommer han lida av det. Men han lider ju inte av det nu, för han vet ju inte ens om att det har hänt. Så mina ord stämmer ju. Där du inte vet, lider du inte av. Okej, men om jag skulle vara den här tjejen då. Och jag har dig då som tänker så här, det du inte vet om, bla bla. Och jag kör på den. Ja, jag kör på den. Ja, det gör hela det, vägen. Jag gör inte slut, utan jag bara fortsätter ha det här livet. Som jag har. Ja, alltså jag säger inte att det är rättfärdigar. Ja. Eller att du gör, inte, sen, dig, du gör alltså, inte dig till en bättre människa heller. Det här tankesättet gör inte till en bättre människa heller. Nej. Jag bara säger facts. Att det man inte vet lider man inte av. Det är ingen ursäkt heller. Jag har aldrig sagt att det är en ursäkt. Jag bara säger att det är ett faktum. Ja, fast det känns ändå så här lite. Nej, jag vet inte. Jag hade det är, men det är ju så. Är jag, inte tror, jag tror att jag har inte den. Är det inte ett faktum? Jag har inte den personligheten. Eller den, jag är inte den personen som skulle kunna dölja någonting så jävla stort. Jag tror att jag skulle må så jävla dåligt i det här. Gravid. Ja, och alltså, ja, graviditeten hade varit droppen för mig att börja öppna mig. Att typ såhär, nej, nu måste jag säga sanningen. Det går inte att dölja mer. Ja. Så då skulle jag vara ärlig. Jag skiter i om du lider eller inte. Men jag måste kunna säga sanningen till dig. Precis, så vet då du varför? Skulle jag säga och det är det jag menar. Förlåt. Och det är inte egoistiskt. Jo, det är det. Det är det jag vill säga. Det är det jag vill säga. Jo, det är därför jag ser det som det. För du sa precis, jag skiter i om du lider eller inte. Sa du precis. Och det innebär, det här mitt argument kommer in. Det här vi har diskuterat, det kan ni höra. Vi har diskuterat det många gånger för. Det här mitt argument kommer in. När du säger en sån sak som att jag skiter i om du lider eller inte.
jag måste berätta för att jag skulle inte kunna gå och bära på det här mer. Det enda jag hör är att jag skiter i dig och jag. Nej. Det är det jag hör. Jag också... blir det en självisk handling. Jag berättar för dig för att jag kan inte bära på det här mer. Jag berättar för dig för att jag ska kunna må bättre. Men skulle inte du uppskatta heller om jag sa sanningen till dig och berättade hur fakta människa jag är? Nej, för tänk så här. Nu ska vi dra konstiga argument här. Så bear with me. Vi säger så här. Vi säger att jag har nu en dödlig sjukdom. Jag behöver inte ens nämna några sjukdomar. Vi säger bara att jag har en dödlig sjukdom. Så säger jag att jag kommer dö inom 6 månader. Mm. Jag träffar en läkare. Han säger inte det här till mig. Nej. Jag mår inte dåligt av det än. Jag kommer dö om ett halvår. Men jag vet inte om det. Okay? Han säger ingenting till mig. Så jag går inte runt och lider av det. Förstår du? Och sen blir jag påkörd av en bil en månad senare och dör av det. Hade mitt liv varit bättre eller sämre om jag hade gått runt och haft en ångest av att jag ska dö snart? Men det där är någonting helt... Ja, jag sa det. Det kommer vara dåliga argument. Så här, men du fattar vad jag menar. Ja, fast det jag vill komma fram till är typ att... Alltså så här, vissa saker är typ så här... Där man inte vet lider man inte av. Och du tog ett extremt exempel. Ja, det var verkligen. Ja, det var ett extremt exempel. Det var ett dåligt exempel. Och då sa jag innan att det skulle vara... Jag sa innan att det kommer vara ett dåligt exempel. Jag sa det innan också. Så innan man blir lack. Jag sa det innan det kommer vara ett dåligt exempel. Men det jag försöker få fram är att... Varför jag tog ett överdrivet exempel är för att det handlar om döden. Att vara otrogen, det är inte döden. Förstår du vad jag menar? Mm. Så att därför kan man liksom använda det argumentet i ett mildare skala. Förstår du? Mm. Det jag försöker komma fram till är att... Så enligt dig, ärlighet varar inte längst alltså? Alltså här, jag kan tycka att vara ärlig om en otrohet kan vara också en självisk handling. Vet du när det inte är... Vet du när det är... Så du skulle uppskatta faktiskt om jag inte sa att jag var otrogen mot dig? Om du var otrogen mot mig, ja. Nu är vi gifta och har barn. Så det är en annan situation också. Du skulle uppskatta alltså att jag hellre inte berättar. Jag kan säga så här, inte just med dig för vi är gifta och har barn, men om någon gammal polare, vi säger att en polare kommer till mig idag och berättar för mig typ så här, jag vet inte hur jag ska säga det här, men du vet ditt ex som du var ihop med för 5 år sedan. Ja, vadå? Hon var otrogen mot dig i 2 års tid. Varje helg var hon ute och låg med någon ny kille. Bara så du vet. Hade det hjälpt mig på något sätt att få veta det? Ja. Hur? För det första så sägs, jag vet inte om det stämmer. Jag hade ändå aldrig tänkt träffa henne igen. Nej, men ibland så, vad jag vet, så, och även du har sagt till mig att ibland kan man vara faktiskt vän med sitt ex. Mm, men om jag inte är det nu, säger vi. I det här fallet så är jag inte vän med mitt ex. Ja, men varför ska du alltid liksom göra dina jävla exempel på ditt sätt? Nej, men nu är det så, jag är ju inte vän med ett enda ex. Fast du skulle kunna träffa ett ex och börja prata och nej. Det skulle du. Nej, för att jag är gift och har barn. Jag är på ett helt annat stadie i mitt liv. Nej, jag menar inte att du ska gå och bjuda ut henne. Nej, jag behöver inte prata med dem. Jag behöver inte göra någonting. Men om någon stoppar dig då? Och bara, hej Pontus, det var länge sedan. Och då börjar du prata med henne. Ja, jag kan inte be dem att dra åt helvete. Ja, det hade jag gjort i alla fall. Nej, det hade du inte alls gjort. Det hade jag visst. Nej, det hade du inte alls gjort. Nej, det hade du inte. Och det är helt okej. Okay. Du hade inte behövt göra det. Men jag vill göra det, för jag känner inte behov av ens att berätta vad jag är i livet nu. Fast du behöver inte göra. Du behöver inte göra. Om han stannar dig och bara, tja, läget är allt bra. Jo då, det är bra. Kul att se dig, det är samma. Och sen börjar de typ så här, vilja veta lite mer om ditt liv. Och ja, men vad gör du nu för tiden? Inte speciellt mycket. Jag behöver inte prata med dig, det angår inte dig. Ja, det kan man kan ju säga det, men alltså, man måste ju... Alltså, jag hade inte blivit arg på dig om du inte gjorde det. Nej, men jag gör inte det för din skull. Exakt, du gör det för självisk anledning. Jag skiter i vad du tycker. Det hade kanske och det, till och med... Återigen till min poäng. Det hade till och med kanske varit bra om det, om det hade känts bättre för dig. Då kan jag uppleva typ att du blir lite svart. Ja, hade det känts bättre för dig? Absolut, kör hårt. Om det hade känts bättre för dig. Men det sägs... Men jag vet att du har alltid sagt till mig att dina ex har till och med varit vänner i ditt liv förut. Ja. Innan jag gifte mig och fick barn. Nej, innan han träffade mig som en psykopat. Nej, inte bara det. Alltså så här, nej, inte bara därför. Nej, det är innan. När jag var yngre jag kunde göra slut med en tjej. Och så kan man ändå hålla kontakten som typ polare. Ja, och tänk att fast du... Fast inte värsta, vi säger att vi hördes varje dag. Ja, men vi alltså säger så här, att du är kvar där då.
Nu att vi avbryter varandra, kommentera inte ens. Nej, okay? Nu är det hetsig debatt här. Ja, så nu shut the fuck up den som säger, jag hatar när ni avbryter varandra. Gå härifrån, stäng av. Jag blir fett irriterad nu. Nej, men jag tänker så här att du har ju sagt till mig att du har haft en, alltså, den, vad ska man säga? Jag har kunnat vara kompis med ex. Ja, förut. Mm. Innan du gifte dig och skaffade barn. Mm. Gifte mig och skaffade barn också. Ja, och då tänker jag så här, tänk om din kompis kommer och säger till dig, vad fan ska jag säga, Anna då? Hon har varit otrogen mot dig under de åren som ni har varit tillsammans. Mm. Ja, och du fortfarande hänger med henne. Fast det skulle jag inte göra dem. Fast du vet inte om det. Du vet om det efter några år, fast ni fortfarande hänger, har gemensamma vänner, Gud vet vad ni gör. Ja, då vill jag veta. Men det jag sa till dig, i början av det här samtalet så sa jag till dig att om det är en person, vi säger så här, om en polare kommer och säger, du vet det här exet som du inte har träffat på 5 år, som du inte har pratat med på 5 år, som du troligtvis aldrig mer kommer träffa, troligtvis aldrig mer kommer prata med någonsin igen. Fast du vet ju. Du vet det här exet. Vilket, hon, den där, hon, ja. Fast gammal kärlek rostar aldrig. Du vet hon som du inte ens följer på Facebook längre, som du inte har en aning om vad hennes liv ser ut. Vad är det med henne? Hon var otrogen mot dig 100 gånger. Fast gammal kärlek. Okej, vad ska jag med den informationen? Rostar aldrig. Jo. Nej. Jo. Den kan inte rosta. Om du skulle börja träffa ditt ex. Du på vilken typ av kärlek? Nej, där är vi olika. Ditt ex, det där exet. Där är vi olika. Men om du skulle träffa ditt ex igen och börja prata och det ena skulle leda till det andra och bla bla bla. Ja. Mm. Nej, där är vi olika. Så skulle det uppstå lite. Där är vi olika. Där är vi olika. Jag ser inte att det är så, för jag har inte upplevt det. Så är det för dig. Garanterat, annars har du inte sagt det. Nej, men det är du som säger att kärlek aldrig rostar. Men... Så din gamla kärlek aldrig rostat. Visst, fine. Okay, nej, fine by me. Men mina gamla ex, ska jag säga. Jag kan säga. Sen beror det på vilket, alltså, hur, alltså, om man var tillsammans länge, om man var riktigt kär eller så, såklart ja, det spelar precis, roll. Det säger, alltså... Men om du tar ditt ex som du var riktigt kär i, som du gjorde typ allt för när du var ung. Ja. Och träffar henne, börjar träffa henne igen efter att vi har skilt oss. Uh-huh. Du börjar träffa henne och ni börjar prata och bla bla och det ena leder till det andra, så skulle det faktiskt uppstå lite känslor. Säg inte nej. Jag tror inte det. Jo, jag tror faktiskt det. Nej, det har gått för lång tid. Fast det är det som är skönt och det är det som är nice, för att ni har helt annan, alltså, liv. Tycker du nu. Ja, så du vet att det är så för dig. Nej, inte. Så det är inte så för dig. Om du träffat ett gammalt ex. Om vi gör det slut och du träffar ett gammalt ex. Skulle inte du få känslor då? Inte för någon av mina ex. För jag har inte haft en relation med någon. Men jag får det. Ja, för du varför får jag det men inte du? För att du har ju berättat en gång att du var väldigt, väldigt kär i en tjej. Och att du liksom gjorde vad? Alltså, du det grät har jag och aldrig allting. Berättat. Jo, du grät och grejer när ni gjorde slut. När jag var 17. Ja. Jag är 31 nu. Ja. Så du pratar om en tjej som jag var ihop med i 2 månader när jag var 17 år. Ja, som du grät för och allting. Jag kommer knappt ihåg hur hon ser ut. Lägg av. Nej, helt ärligt. Alltså, jag har inte träffat henne på långt över 10 år. Ja, men om du skulle träffa henne så skulle saker jag vet inte uppstå hon ser ut. Hon igen. Kanske är skitful nu. Det är det jag säger. Men, aha, så du blir kär i utseendet? Ja. Nej, vad ska... Där. Nej, men jag vet ju inte. Hon kanske är en helt annan människa. Nej, för nu är det mer spännande. Helt annan personlighet. Ni har liksom växt upp. Ja, men du skulle träffa en random människa också då. Ja, men det är det jag menar. Det skulle kunna uppstå saker, för ni har ändå haft någonting, alltså, innan. Och så skulle jag träffa henne nu. Du har ett helt annat liv. Du kan liksom, du är en helt annan Pontus nu. Tänkte, jag var 17, jag tror hon var 15. Jag är 31, då borde hon vara typ 29 nu. Ja. Alltså, förstår du? Jämför en 15-åring med en 29-åring. Det går inte typ så här. När jag tittar på det, jag kommer ihåg hur det var när du var 15. Jag svär, om det är någon här som har faktiskt varit med om det, snälla skriv. Nej, det kommer vara så här, shit, fan, du är ju fan vuxen, det var konstigt. Nej. Man har ju sett, alltså, man har ju hört historier, man har liksom, alltså, så här, jag träffade ett ex som vi hade för way, way, way back och vi blev tillsammans nu och skaffade barn nu. Ja, det finns jättefina historier, men jag tror inte det gäller mig. Och jag vill faktiskt veta dem, för att den här killen tror inte på de här grejerna. Han tror att det är bara filmer. Nej, det rostar, och man glömmer, man går vidare. Nej. Alltså, vissa är, det är så här, det finns en... tror det som är ditt livs kärlek. De som inte är det innan dess, det är bara en period i livet och sen så är det ingen mer med det. Så är det för mig i alla fall. Men det vet du inte, för du har inte träffat något ex som du börjar hänga med igen. Jo, jag har ju för fan haft, det är det jag säger, jag har varit vän med mina ex
Alltså jag kan säga, jag har gjort slut. Men nu efter flera år. Ja, nej men, och då är det ännu värre. Ännu värre. Det borde ju vara värre när det är färskt. Eller hur? Nej, alltså jag är så emot det här snacket. Men varför gäller inte det här dig då? Du bara, nej, alltså mina ex gäller inte, men dina säger du. För att jag, för det första, jag så är... dina ex, har de rostat eller inte? De har fan ruttnat. Exakt. Varför skulle inte mina kunna gjort det då? Nej, för att du har ändå typ så här, du är för snäll. Alltså du säger du skulle... Ja, exakt. Du har ingenting med kärlek. Det har med att jag är för snäll. Nej, jag är konflikträdd. Men nej, alltså du är så här, du ger folk chans. Och även om de sviker dig så är det liksom så här, du förlåter för att jag vill må bra och jag vill gå vidare. Det betyder inte, att, det betyder inte att, jag gillar det. Det betyder bara kanske att jag kan lätt tycka synd om men folk. Du är lätt, jag har lätt för att liksom så här... Du har lätt att liksom så här, om det skulle avslutas på fel sätt så skulle du ändå typ kunna vara vän med den personen. Men jag är lite så här, gör du någonting mot mig så blir det ett stort jävla ex över din, alltså, existens. Så jag kommer aldrig kunna se dig med samma ögon igen. Så att bli kär i dig, det är som att jag skulle bli kär i fucking mitt bajs. Alltså förstår du? Alltså det är så här, det går inte. Jag kan inte ge folk en andra chans. Har du fuckat den så har du fuckat den. Och ja, det kanske alltså är så här, du har värsta så här självförtroende för att du tror att du är något. Ja. Jag ska fan. Det var inte det jag trodde du skulle säga. Aj, fan, nej, sträckte mig. Men det är lite så för att sen jag blev mamma, sen jag har gått igenom saker så tänker jag att jag är fan inte värd smuts. Ja. Bra. You go girl. Nästa status. Och det här har ingenting med par att göra på det här sättet. Jo, för det har lite med känslor att göra. Okej, okay, det är relationsstatus fortfarande typ eller? Ja, okay. Jag tror det. Yes. Vi får se. Det är par. Okej, okay, det handlar om ett par. Ja, fast det här är inte så här, det är inte otrohet och det är inte någonting sånt. Det är inga så här kärleksgrejer så? Nej. Nej, okej. Okay. Inga så otrohetsproblem. Let's go. Okej. Okay. Är det någon som har varit med om att en sambo som var överviktig från början gått upp ännu mer i vikt? Alltså då snackar vi om 30 kilo plus. Och har lett till att din attraktion minskat rejält. Hur löste ni detta? Sambon är medveten om den icke-hälsosamma vikten och pratar om att ta tag i det. Men fortsätter sätta sig i sig läsk, energidrycker och chips istället för att röra på sig eller äta nyttigare. Råd och tips. Och då känner jag lite så här... Jag tog med den här. Vad var de ville ha för tips? Vill hon ha tips på hur hon ska hantera det? Eller vill hon ha tips på typ att hur ska jag göra för att få henne att träna? Hennes attraktion har minskat. Okej, okay, det var där som var hennes problem. Så hur kan hon lösa det? Alltså antingen eller, alltså förstår du? Men jag känner lite så här att jag tog upp det här för att vi själva har varit överviktiga. Ja. Och men precis, vi kanske är rätt personer att prata om det. Ja, och jag känner lite så här att det var många som tipsade typ så här, ja men få honom att träna, få honom att göra det här. Och där har vi felet. Mm. För att du ska aldrig säga till en överviktig person att ta tag i din övervikt nu. För att den personen kommer aldrig göra det när du säger det. Mm. Utan den här personen måste gå igenom... Alltså, måste göra det. Själv måste man känna typ att okej, okay, nu vill är det förändra. Dags. Ja. Däremot så kan man ju vara extremt ärlig och det kan ha gått båda håll. Men att man säger det. Ja. Att, vad heter det, när vi träffades, jag älskar dig, jag är kär i dig, men... Alltså först, om man har haft diskussioner om att han behöver gå ner i vikt, säger vi, och ingenting händer, då kan man ju till slut säga så här att först kan man ju sexvägra ett tag. Du tycker att det är okej? Nej, men det kan man ju göra. Om man inte vågar vara straightforward, beror på vilket typ av förhållande man har. Hur ärlig, för vi kan vara ganska ärliga med varandra, du och jag. Ja. Vi kan vara väldigt straightforward, inget tisseltassel, utan man bara säger direkt som det är. Har man ett sånt förhållande, vilket egentligen är det bästa förhållandet skulle jag säga, då säger man till honom att jag är inte så attraherad av dig på grund av att du har gått upp i vikt. Mm. Jag älskar dig, det vet du. Du vet att jag älskar dig redan, för att annars... Annars hade inte vi kunnat vara så ärliga mot varandra. För du vet att jag dör för dig. Men jag vill inte ha sex med dig. Nej, men du fattar vad jag menar. Mm. Nej, jag ska inte försöka vara rolig här. Men, att man är asärlig. Fast jag tycker eller att det där så är man också slut. Så här, det är lite så här att... Det beror på också vem man är. För att är man en, alltså så här, är man en överviktig person så är man ändå lite känslig med att... Typ så här, såklart. Man vill inte typ att...
att folk ska påpeka ens övervikt eller påpeka hur man äter eller någonting. Så man är lite extra känslig. Man vet om att man gör fel, men man vill helst inte höra det. Det är och då skitsvårt jag så här, samtal att ta. Men... Ja, men jag tycker bara att det är så här, jag skulle inte kunna vara så ärlig. Okej, du träffar mig när jag vägde 100 kilo. Ja. Så jag var inte så här jättesmal, jag vägde 100. Nu väger jag 150. Ja. Vad hade du sagt till mig? Om du liksom känner att du inte attraherar av mig längre. Jag tror inte jag hade sagt någonting då. Jag tror att känslorna hade svalnat, så jag hade kört på det kortet. Du hade gjort slut. Jag hade gjort slut istället, men jag hade aldrig sagt någonting till dig. Ja, okej. Okay. Men om inte känslorna hade svalnat och du verkligen älskar mig, vill vara med mig och ha ett förhållande med mig, men just säger vi attraktions- och sexdelen blir liksom blir påverkad. Det är så här, du känner typ så här, jag vill att du ska vara pappan till mina barn. Ja. Jag vill gifta mig med dig, jag vill bo med dig, jag vill leva med dig. Du är min bästa vän. Men jag kan inte ha sex med dig för att jag tänder inte på dig på grund av att du har gått upp mycket i vikt. Ja. Visst är det enda problemet? Jag kan inte sätta mig i den situationen, för jag är inte en person som blir kär i kroppen. Alltså, fattar du vad jag menar? Du kan väga 500 kilo och jag kommer fortfarande vara kär i dig för att alltså, jag är kär i din personlighet. Kommer du fortfarande ha sex med mig även om jag väger 200 kilo? Okej, det kanske är lite svårt. Men... jag får ju vara den som ligger ner, va? Det är lite svårt, men jag tror, alltså grejen är också så här, jag är inte så mycket för att, alltså sexet, förstår du? Nej. Sexet för mig är inte så här allt i förhållandet som många har det. Alltså, för många är det viktigt som fan. Ja, och samma sak med utseende, typ så här, många killar som bara, jag skulle aldrig kunna ligga med en stor tjej. Ja. Eller tjejer som jag skulle aldrig kunna ligga med någon som har värsta magen. Alltså, så här, men jag är inte sån person, så jag vet inte hur det är att ens tänka på det, alltså på det. För mig är det så här att jag skulle fortfarande vara tillsammans med dig även om vi inte skulle ligga varje dag, eller att jag skulle tända eller alltså bli upphetsad eller någonting. Alltså, förstår du? Hon måste göra någonting. Jag blir ju upphetsad av själva tanken att jag är kär i dig. Mm. Så det spelar ingen roll hur du ser ut. Det som är grejen, alltså det är jättesvårt. Men samtidigt, jag tycker bara att det var fel att folk tipsade typ såhär, men få honom att gå ner i vikt. Ja, nej, glöm det. Ja, för det funkar inte, tro mig. Jag har haft väldigt många människor i mitt liv under min... Alltså... Jag ska börja träna med dig. Jag ska hjälpa dig. Vi ska äta tillsammans. Ja, vi ska göra allting tillsammans. Och det har inte hjälpt. Eller typ såhär, att folk har varit typ såhär, ska vi gå och träna tillsammans? Ja. Det där känns bara så här, det där ska vara upp till mig när jag känner att okej, nu är jag redo att ta tag i det här. För att när man är överviktig och vill förändra sitt liv, så känner man det i själen. Det är samma sak när man vill bli, alltså när man vill få barn. Då också man känner så här, okej, nu är jag redo att bli mamma. Alltså, förstår du? Man känner verkligen i själen när man vill göra en förändring. Så jag vet inte, alltså jag tog upp det här för att jag har ingen lösning på hur man ska få upp attraktionen. Jag hade nog bara gjort slut. Mitt enda tips är att gör någonting. Sitt inte kvar på så här typ grupper och fundera och låt åren gå. Mm. Fattar du? Mm. För båda skull. För din och hans skull. För att är det så att det är ett jättestort problem för dig, så kanske det här problemet du har inte är ett problem alls för någon annan tjej. Ja. Så det är lite också så här, släpp han fri. Mm. Förstår du vad jag menar? Förstår vad jag tänker? Om du, för att i det här fallet, man kan vända på det. Du kanske ser att han inte är tillräcklig för dig. I form av att han inte är fysiskt tillräcklig för dig. Men det kan också vara så att du är inte tillräcklig för honom. Mm. Du är inte tillräckligt öppen. Du är kanske lite för ytlig för honom. Ja. Förstår du? Man kan se det åt båda hållen. Så släpp honom fri också. Så han kan träffa någon som inte är, nu ska jag inte låta dryg, lika ytlig som du. Någon som kanske tycker att han är assexy ändå. Ja, även fast han har gått upp 30 kilo. Och kanske tycker att han är assexy. Låt han träffa en sån person istället då. Ja, men precis. Alltså, det är därför jag skulle också göra slut. Det är inte att försöka förändra på hon, ändra han. Han måste ändra sig själv. Ja. Det enda du kan göra är ändra din egen situation. Antingen är du ärlig med honom och säger hur det ligger till. Och det kanske ger han en morot att ändra sig. Eller så får du en bakvänd effekt där han ber dig dra åt helvete istället. Ja. Så kan det bli också. Så man vet inte. Men vill du inte göra det, då lämnar du honom. Då träffar du någon med sixpack om det känns bättre. Och så låter du honom träffa någon som älskar honom för så som han ser ut. Ja, exakt. Det är det jag menar. Så därför hade jag gjort slut. Alltså för att vi båda ska bli lyckliga på annat håll. Ja. Och sen det här med... Typ, för det finns också det här typ att då är man otrogen istället.
Ja, det är sista, absolut. Ja. Det ska man aldrig göra. Alltså typ såhär, nej men gör alltså, vi... Ja, jag för det finns också många som så... typ när de gör slut. Vi säger nu, och då får man också skylla sig lite själv om man inte sa någonting. Vi säger nu att vi gör på ditt sätt. Hon bara gör slut. Hon säger ingenting. Då gör de slut och, då han kanske börjar tänka så här, fan, undrar om det var för att jag gick upp i vikt. Ja. Undrar om det var det här och det här. Och så börjar han tänka massor. Och så rasar han i vikt. Ja. Och börjar träna som fan. Och då vill du komma tillbaka. Ja, men, där, glöm nej. Det. Ja, nej. Glöm det. Du stod inte där bredvid mig när jag svettades. Ja. Förstår du? Och när jag, alltså, blod, svett och tårar. Du stod inte där då. Mm. Så fuck you. Mm. Så det kan också vara att, typ, att säg som det är. Det kanske ger han morot. Och säger, jag kommer vara här. Du måste göra någonting. Mm. Men jag kommer vara här. Every step of the way. Förstår du? Mm. Men om du inte är redo att göra en sån förändring i ditt eget liv. Men alltså attraktionen... Då kan inte jag vara med dig. Men attraktionen, jag vet inte, alltså, jag vet inte hur det är för många andra, men attraktionen för mig, det är så mycket mer bara en, alltså, utseende. Såklart det är det. Och då tänker jag mig att allt, alltså hennes, hon säger att attraktionen är helt borta. Då kan jag tänka mig att även hans personlighet har liksom... Inte, hon kanske tycker att det är osexigt att sitta och trycka i sig chips varje dag. Ja, det finns ju sådana människor. Alltså, ja, men alltså jag vet så här, inte. Alltså men sen finns det också, så kan jag säga så här, det är inte bara utseendet. Det finns också folk som tycker det är avtändande med en person som typ så här. Han fick sparken från sitt jobb. Ja. Och det är fine by me. Nu har det gått 2 år. Ja, du är han har inte sökt ett enda jobb sedan dess. Ja. Han vill inte jobba. Han vill inte. Alltså, och det kan vara typ så här, jag tycker det är avtändande med en människa som inte vill utvecklas. Ja. Det finns de som tycker det är avtändande med. Vi reste jämt för, nu vill han inte ens gå ut. Ja. Förstår du? Det kan vara avtändande. Ja. Och då är det så här, då kan man antingen bara göra slut. Och då kanske han börjar resa och grejer igen. Och då kanske du ångrar dig. Eller så säger du någonting. Var ärlig. Vet du vad? Du vill aldrig gå ut mer. Jag klarar inte av det. Jag tolkar det lite så här. Det är samma sak som... Alltså så här, jag har undrat så här många gånger. Att varje gång jag har träffat en kille. Så... Alltså jag har sett liksom på... För man kollar ju sociala medier innan man liksom blir tillsammans. Det är ju så. Då ser man hur aktiv den här personen var på sociala medier med sitt tidigare förhållande. Singlar brukar vara lite mer aktiv. Nej, men också tidigare förhållanden. Typ att man har uppdaterat hela tiden. Så här, ute på middag med älsklingar. Man har sett liksom allt det här. Men sen när de väl träffar mig... Inga fucking uppdateringar alls. Det är lite så här som att du har inte ens träffat mig. Alltså förstår du? Och då kan jag bli lite så här... Alltså, jag kan säga så här, så jävla mycket under de gånger? Är det fel på mig eller var du lyckligare innan eller vad är grejen typ så här? Så det där med att typ så här, om han nu gillade att resa och inte gör det när du är med dig, då hade jag trott att det är fel på mig, så jag hade inte velat söka dig upp igen. Alltså, ja, men det jag säger är att, och det här också så här, det här kan jag faktiskt svara på, för att jag har polare som vi har diskuterat såna här saker förut. Och det vi har gemensamt är att om det är så att man var väldigt aktiv i ett förhållande och inte lika aktiv i ett annat förhållande, just på sociala medier, säger vi. Mm. Nu tog jag bara ett exempel. Ni var alltid ute och fotade, ni var på restaurang och grejer, bla bla. Ja. Okej, kolla tillbaka. Hur ofta har ni varit på restaurang? Har vi ändå varit på restaurang typ 4 gånger det här året? Fotade han någon gång? Nej, det gjorde han inte. Förstår du? Varför vill han inte göra det för? Och det behöver ju inte ha någonting med det att göra. För det här kan jag säga, det här är jag och i alla fall en av mina närmsta polare, vi har samma erfarenheter. Vi kan säga var aktivare, eller jag i alla fall var väldigt mycket mer aktiv när jag hade ett dåligt förhållande. Förstår du? Och det här är nog många tjejer, jag vet inte om många killar kanske känner igen sig i det här, men många tjejer förstår nog inte det här. Och oftast läser ni signaler åt helt fel håll. Ni läser dem upp och ner typ. Alltså förstår du? Och i mitt fall är det så här, ju mindre aktiv jag är på typ att jag måste lägga upp hur bra jag har det, jag måste prata utåt om hur mycket jag älskar min tjej eller whatever, ju mindre jag pratar om det, oftast är det för att desto mer älskar den personen på riktigt, i riktiga livet, fattar du? När jag uppdaterar min älskling, det är för att jag egentligen inte känner så, och jag måste övertala alla andra att jag har inte ett skitdåligt förhållande, jag har inte ett skitliv. Förstår du vad jag menar? Det är lite samma sak med folk som har jättemycket pengar. De flashar inte. Nej, det är för att de har riktiga pengar. Folk som har låtsas pengar, om du fattar vad jag menar, lite monopolpengar, lite Elvis typ. Nej, men de måste hålla på typ, hur mycket tjänar du? Vad ser det ut som att jag tjänar? Så har de upp massa 500, fake 500-ingar, whatever. Eller typ som
Olof Gustafsson och de här, du vet. Mm. En gåva från Escobar-familjen. Men glöm inte, jag måste ha tillbaka dem sen efter intervjun. Så när vi har klippt sen så ger vi tillbaka de pengarna. Uh-huh. Du får inte dem på riktigt. Det här är bara på skoj. Förstår du vad jag menar? Ja, jag fattar. Alltså, det är lite så jag menar även i förhållanden. Många som vill flasha hur bra förhållanden de har är, tror jag, lite osäkra i sig själva. Ja, men jag hade i alla fall trott att att felet var på mig. Alltså att du hade det dåligt med mig. Därför du inte reste. Så därför hade jag inte vågat söka upp dig igen. Alltså typ, och samma sak med typ så här, om du hade gått upp i vikt med mig, så hade jag tolkat det, shit, det kanske var vi som hade problem som gjorde att du gick upp i vikt. Varför ska jag söka dig igen när du blir smal? Förstår jag fattar, du? Jag fattar precis vad du menar. Men det jag försöker säga och lyssna på vad jag säger, du vet. Mm. Du om någon vet hur mycket jag älskar mina barn. Till exempel. Ja. Du vet, jag dör för dem. Alltså utan att blinka. Mm. Jag skulle ta 100 000 skott i ansiktet för dem. Hur ofta lägger jag upp bilder på dem på Instagram? Ja, men jag... Aldrig, för jag behöver inte. Förstår du? För att, för att de betyder så in i helvete mycket för mig. Så att jag behöver inte gå ut och säga det till människor. För människor, jag bryr mig inte om folk vet hur mycket jag älskar mina barn. Mm. Det är viktigt att de vet det. De är de enda i hela världshistorien som behöver, inte ens du behöver veta. Nej. Bara de behöver veta hur mycket jag älskar dem. Ja. Och så mycket som jag älskar dem. Jag kan inte gå och säga det till dem hela tiden, för att då skulle jag aldrig sluta säga någonting annat. Mm. För jag tänker ju på att jag älskar dem dygnet runt. Mm. Men du fattar vad jag försöker komma fram till. Samma sak när det gäller vårat förhållande. Vi lägger upp ibland, vi går på restaurang och allting. Det är lite mysigt att få folk att, också mycket beroende på att vi kanske är lite så här offentliga. Typ, folk vill veta vad vi gör om dagarna och whatever. Men alltså, annars så njuter jag hellre av att bara sitta och käka god mat med dig. Och snacka skit eller whatever. Samma sak när jag umgås med folk. Alltså typ så här. Jag njuter mer av att till exempel. Om vi säger att jag ska umgås med andra YouTubers till exempel. Ja. Jag njuter mer när jag inte tar fram telefonjäveln. Ja, men så är det ju. Då kan vi garva och ha kul på riktigt. Ja, så är det ju. Istället för typ så här. Kolla här på min story hur kul jag har nu när jag umgås med dessa kändisar. Alltså förstår jag menar. Ja, nej, men så är det ju. Alltså jag nu tog ju upp det här som exempel. Ja, men jag fattar vad du menar. Ja, men jag tror många har den. Många tjejer har nog den. Ja, men jag tänker att bara så här. När vi säger exempel så är det exempel. Ja, ta inte klart. Det här som, nej, att det är vårat problem. Nej, nej. För att det var, när vi diskuterade annat avsnitt här, så var det som att folk tog dina exempel som att det som var, att det var som att det handlade om oss. Ja, det var det som var problemet mellan oss. Typ att Pontus gör ingenting hemma och jag gör allt. Som att jag aldrig städar toaletten fast jag faktiskt gör det. Ja, eller det som att jag städar toaletten 3 gånger per dag. Ja. Så att det är så här. Alltså, ta det med en nypa salt, vi säger. För att vi kommer inte alltså sitta här och typ så här. Säga våra riktiga egna extrema problem. Så vi kommer bara dra massa olika sjuka exempel. Ja, för att vi tog upp det här med disken för att det är så jävla vanligt bland folk, eller alltså par, som ska liksom så här, men jag gör mycket mer än vad han eller vad hon gör. Och det stör mig. Eller jag och min tjej, vi har, alltså hon tvättar... Alltså typ såhär, jag tvättar mycket mer än vad hon gör och såna här grejer. Alltså det är såhär, jag vet att alla har de problemen, men vi tycker inte att det är inte de problemen vi har. Nej, alltså när det gäller hemmasysslor så har, det är inga problem. Nej, jag tycker att vi har fördelat det alltså jättebra, så vi har ingenting såhär. Så när jag sa, det är liksom såhär, när jag sa typ såhär, okej, du kanske vill göra rent toaletten 3 gånger i veckan och jag kanske tycker att man behöver göra det 1 gång i veckan. Nu gör ju inte hon det 3 gånger i veckan, för nu var ju folk som typ såhär, va? Låter du verkligen Lisen göra det 3 gånger i veckan och du gör aldrig det? Ja. Åh, herregud. Nej, nu tror vi bara ett sjukt exempel. Ja. Samma sak här. Varenda podd, vi tar bara konstiga exempel. Ja. Och vi tar aldrig bara riktiga exempel. Nej, och när vi gör det, om vi nu gör det någon gång, att vi tar upp våra riktiga... Då säger vi det. Då kommer vi säga det. Som det här sagt. Är ett riktigt exempel. Ja, nu har... Som sagt, vi bara improviserar. Vi bara pratar... babblar på. Ja. Och det är då det blir som roligast och mest underhållande, tycker jag i alla fall. Ja. Vad ska vi säga? Ska vi avrunda där? Ja, för nu börjar jag bli lite hungrig. Är det du som är hungrig eller är det han som är hungrig? Vi skyller på han. Vi brukar skylla på honom. Han är lite hungrig nu, Pontus. Så jag tror vi måste äta. Ja, det blir skitbra. Nej, men jag tyckte det var ett skitroligt avsnitt. Mm. Skitbra inlägg. Vad tycker ni? Kommentera nedanför. Glöm återigen inte att likea videon. Prenumerera på YouTube-kanalen. Så ses vi och hörs i nästa avsnitt. Ha det så bra. Hejdå! Peace!